och välkomna till Sundhult. Jag fortsätter att förbereda här inför hönsen som ska komma alldeles strax. Vi tog en liten paus över vintern med att ha höns, men snart så är det fullt med höns här på gården igen. Eller fullt och fullt. Vi har ju haft 200-300 höns som mest. Och vi är ju en småskalig gård. Och med den här kanalen så försöker vi visa hur man kan leva och bo och verka på en småskalig gård och kunna få intäkter från gården. Just grönbeteshönsen, de har vi för att vi vill förbättra våra marker. Få mer matjord så att det blir mer grönska, mer vitalitet, mer diversitet. Och på det viset så binder vi inte bara mer kol, utan vi får även mer gräs till våra Highland Cattle som betar här. Och vi kan producera mera mat, så det räcker inte bara åt oss själva utan även åt andra. Och grönbeteshöns, det kallas det just för att man flyttar runt hönsen på grönbete. Att de får nytt fräscht grönt gräs varje dag och inte går fast i en hage som de går statiskt i, där de äter upp varenda litet grässtrå. Och sen finns det ingenting kvar. När hönsen går ute i naturen så får de ju också en mer naturlig kost. De kan picka efter larver, de kan äta insekter och de kan jaga en och annan groda. Sen får de även värpfoder också. För det räcker inte med det gräset som de får om de även ska kunna producera ägg. Vi hade jättegärna velat släppa ut hönsen direkt nu när de kommer. Och flytta ut dem på åkrarna med deras äggmobil. Men just här i Halland så är det restriktioner för fågelinfluensa. Eller faktiskt inte hela Halland, utan de kustkommunerna som finns i Halland. Nu bor vi ju inte vid kusten, men det är Falkenbergs kommun som vi bor i. Och även om vi bor precis vid gränsen så hjälper det inte. Utan här är det restriktioner och säljer man ägg så måste hönsen vara inomhus. Så nu till att börja med så får de gå i vår stora växthustunnel. Den är 22 gånger 6 meter. Så de har rätt gott om platsen då att vara på. Som kompensation för att de inte har något gräs att sprätta i så kommer de få ordentligt med halm. Och den sprätter de inte bara i utan de äter den också. Och det märks på ägget att gulan blir gulare. Vi brukar även ge dem lite fodermorötter och annat som de kan sysselsätta sig med. När det gäller värpfodret som vi ger till våra höns så har vi valt ett ekologiskt värpfoder. Och det kommer vi fortsätta att välja. Trots de skriverier som har varit nu om ekoägg och gifter som kommer till äggen genom hönsfodret och fiskmjölet som finns i ekofodret. Anledningen till att det finns gifter i fiskmjölet, det är ju att människan har använt gifter som sedan har kommit ut i hav och sjöar. Och då tycker vi det känns väldigt konstigt om vi skulle ta och gå över till ett konventionellt foder. Där man ju då tillåter att man använder gifter och konstgödsel vid framställningen. Det känns helt enkelt som en väldigt tokig väg att gå för att bli giftfria. Det vi hoppas på istället, det är ju att det ekologiska fodret ska bli giftfritt. Och det känns som att det nu är på gång en förändring. Det har tidigare varit brist på de vegetabiliska alternativ som finns till fiskmjölet. Det är inte samma sammansättning av aminosyror i alla olika växter och grödor. Och det har helt enkelt odlats för lite ekologiska alternativ till fiskmjölet. Men nu har vi fått tips från torpet Espenäs som också har grönbetesägg. Att de har lyckats att beställa ett ekologiskt foder från Svenska Foder som inte innehåller fiskmjöl. Och de har kunnat få beställa det i bulk, alltså till en silo istället för småsäck. Så det hoppas vi att det ska kunna gå att leverera även till oss. Så nästa gång så hoppas vi att vi kommer ha ett ekologiskt foder utan fiskmjöl. Och därmed säkert för både naturen och för människorna. För det känns ju verkligen viktigt, bara med tanke på hur det har minskat andelen pollinisatörer i naturen, så känns det verkligen som att vi behöver inte mer bekämpningsmedel, utan vi behöver mindre. Det här stängslet som jag sätter upp här, det är för att skydda våra höns emot rovdjur.
Det är samma typ av stängsel som vi använder när de går ute på åkrarna och i hagarna. Ett elnät som är lite mindre nät eller lite mindre rutor längst ner, och så blir de lite större och större. Och det har ju visat sig vara väldigt effektivt. Vi har ju mycket räv här i skogarna, men vi har aldrig förlorat någon höna till räven så länge vi har haft elnät uppe. Så istället för att göra ett ointagligt fort utav växthustunneln, som i princip är omöjligt, så har vi då elnätet utanför. Och så naturligtvis el på. Och då så håller sig räven på andra sidan. Och det verkar som att det även är effektivt mot mink och iller, för vi har aldrig någonsin haft problem med det om vi har haft nätet uppe. Det var en vinter som vi inte hade satt upp nätet. Och då fick vi attack här inne i tunneln. Men så satte vi upp nätet och då hände det inte igen. Här inne i tunneln så har vi ett grönt plastnät som sitter för att skydda. Dels plasten. Här bakom så har vi en plast som går att rulla ner så det går att få ventilation. Och på utsidan så sitter det ett grönt vindnät. Och det vindnätet kan de rispa upp om de skulle komma åt det med näbbar eller klor. Här har vi fått skarva för det var inte tillräckligt långt. Men vi har ett nät där och sen sitter det fäst här mot regeln här uppe då. Och längst ner så har vi fäste mot ett rör bara. Så nätet hålls nere av det här röret. Att vi valde ett plastnät, det var för att vi var rädda att ett metallnät skulle förstöra plasten. Men det är nog mycket möjligt att vi byter detta istället mot ett putsnät exempelvis, som går att fästa uppifrån och ner. Det som blir lite knöligt är när man ska tvätta och så. Då hade det kanske varit smidigt att ha ramar med nät istället. Men vi får se om vi förbättrar det så småningom. Vatten, det får de här i särskilda vattenklockor. Det sitter en liten tank ovanför som vi fyller på. Inifrån stallet har vi en vattenslang. Och sen går det med lågtryck ner i klockorna. Och så rinner de, och när den blir tillräckligt tung här så stoppar det. Vi har precis samma konstruktion i vår äggmobil. Och sen har vi galler under så att det inte ska behöva bli geggigt där hönsen går runt omkring och dricker dem. Det här är en viktig anledning till varför vi har våra höns. Vi får näring till våra grönsaksodlingar. Det blir ju en fin kompost här, blandat med hönsgödsel och halm. Och den är perfekt att odla i. Så nu kör vi ut det som blev här i tunneln från i höstas när vi fortfarande hade lite höns kvar. Och så kör vi ner det till bäddarna. Man ser här vad mycket. Hade det varit höns i tunneln så hade det inte varit mycket som hade krypt här, för då hade de ätit upp det mesta. Men det blir smaskigt för hönsen det som är kvar fortfarande i tunneln. Vi behöver inte köra ut precis allt, utan det kommer finnas lite maskar och annat för dem att leta efter. För det är ju så att om hönsen får en naturlig kost och får äta både maskar och insekter, som ju de gör ute i naturen, då kommer de att må bättre och bli mer motståndskraftiga mot sjukdomar och lägga riktigt goda och nyttiga ägg till oss. Så vi ser fram emot att få nya höns. Och sen så hoppas jag på att vi kan sälja riktigt goda ägg på rekoringarna i Halland. Men tills dess så säger jag hej hej från Sundhult.